Hejsan! Jag har fått önskemål om att måla en solnedgång, så här kommer den. Rosa, gult och lila är färgerna jag har använt. De heter Winsor Yellow, Winsor Violet och Opera Rose. Och på mitt papper har jag använt en linjal för att teckna upp horisontlinjen så att jag håller mig någorlunda rakt. Sen tar jag en bred pensel, en så kallad modlare, och penslar himlen där det ska vara en himmel med vatten. Jag lämnar en liten glipa torrt där solen ska vara. Jag tänker att det ljusaste i den här målningen kommer att vara vitt. Och jag penslar med vatten därför att jag vill få en jämn och slät yta. Om jag lägger på färgen direkt så har den en tendens att torka för fort. Så jag börjar med det gula, och en anledning till det är för att det är den färgen som lättast blir smutsig. Så jag börjar med den ljusaste färgen här. Och hade jag varit smart så skulle jag haft en större pensel, för då hade det gått fortare att måla. Det som händer när man använder en sån här liten pensel är att det torkar ganska fort, och då är det lätt att det blir flammigt och börjar blomma och ha sig. Men jag försöker jobba så fort jag kan. Och jag tänker att det är gult i mitten och sen är det rosa. Och så ska vi använda pyttelite lila till himlen. Jag ser till att ha en mättad pensel. Jag har mycket färg så att det blir bra flow här. Och försiktigt försöker jag arbeta in dem i varandra. Jag använder penseln för att suga upp överflödig vätska så att det inte börjar rinna över pappret. Jag strävar efter att ha jämn fuktighet över hela pappret så att det är lika blött överallt. Och så lägger jag på, som sagt, pyttelite lila uppe i hörnen. Och här är jag också väldigt försiktig. Jag går tillbaka med en torrare pensel för att suga upp lite grann så att det inte fjädrar ut sig. Och nu börjar arbetet med att lägga en massa streck på vattnet. Och då försöker jag återspegla färgerna i himlen. Men jag kommer använda lite mer mörk färg på vattnet än vad jag har gjort i himlen. På så vis så upplevs himlen som ljusare. Så jag lägger gult runt ett litet parti med vitt. Och så kan jag använda bredare stråk längre ner på pappret, men högst upp vill jag ha dem smala. Nu kommer det bli så att den färgen jag la på först här på vattnet börjar torka. Så då kan det som jag lägger på efteråt börja fjädra ut i den eftersom vattnet vill jämna ut sig. Så då är jag på min vakt och torkar av penseln och suger upp lite här så att jag stoppar den här blödningen. Gult och lila är inte jättesnyggt när det blandas. Det får en ful grå färg. Så jag låter det här torka innan jag går på med lite mer färg för att förstärka. Om du tycker att dina färger är bleka så går det jättebra att måla över med samma färger igen. Den här gången tar jag en mindre pensel och lägger i en massa streck. Förstärker det gula och det rosa. Och sen tar jag bort det som är vitt ut mot sidorna så att jag bara har vitt i mitten.
Sådär ja, det får duga för den här gången. Prova gärna med lite andra färger och se vad som händer. Jag lägger upp en ny video nästa torsdag igen. Så vi ses då. Ha det bra så länge.